Jag heter Agneta Gaselius och jag är konstnär, men konstnär med berättartekniker. Det vill säga man lär sig en gång en hel tårta och jag använder hela tårtan idag. Det vill säga både stilla bild, rörlig bild, målat, jag gör performance med människor. Och jag bor i Visby och i Härvik och pendlar mellan det. Konstmuseer lockar inte idag till sig så mycket ungdomar, vad jag tycker. Hur skulle ni kunna ändra på det för att locka dit fler i min ålder till exempel? Alltså, jag håller inte riktigt med det. Därför att det är klart att det inte är lika mycket som de äldre. Men jag kan säga att de sista åren så har åldrarna gått ner. Och vi har ju många klasser ifrån gymnasium och även från folkhögskolan som är ungdomar. Mycket kan lärarna faktiskt styra och ta med sig de klasserna som går på högstadiet. Det gör man inte. Man utnyttjar inte museet riktigt så mycket som man skulle kunna göra i undervisningen, tycker jag som själv är pedagog. Jag blir alltid så glad när det kommer ungdomar som är ungefär så gamla som ni och även mycket mindre. Och har man då föräldrar med sig, då brukar jag göra så att jag pratar kanske inte så mycket med föräldrarna. Jag pratar mest med ungdomarna och berättar vad som finns på museet och hur man kan se på bilder. Det handlar ju väldigt mycket om att våga ge sig själv chansen att ta emot de här bildintrycken. För många gånger så tycker man så här, men de här bilderna som vi har hemma kanske inte stämmer med det som alltid finns på museet. Men då ska ni veta en sak. Konsten, vi står här nu, det är alltid en bild av samhället på ett eller annat sätt. Ni kan ju tänka er att om de som målade på 1800-talet hade tillgång till kamera, till filmkamera, till akrylfärger, plastband, tror ni de skulle stå och måla staffelimåleri? Du ruskar alldeles rätt på huvudet. Naturligtvis konstnärer vill söka nya vägar. Det är en del i det här alltså, att förändras. Och därför kan jag säga så här när det gäller konstutbildningar. Vare sig teater eller film eller bild så är två ämnen väldigt viktiga. Det ena är historia för att kunna placera i tiden när man ser eller hör något. Och det andra är också samhällskunskap för att se hur samhället såg ut i tiden när de här olika konstnärerna levde. Vad tror du skulle hända om museerna stängde överhuvudtaget? Tror du liksom, så samhället skulle förändras någonting? Jag hoppas att det absolut inte gör det. Jag hoppas att man istället kanske vidgar museerna och möjligheten att arbeta mer pedagogiskt i museerna. Det skulle jag hoppas. Men att stänga museerna, alltså det är, då kan jag säga så här, då får man, vad jag säger, det är ett politiskt beslut i så fall. Då får man anpassningsbara människor. För har man ingen fantasi, då kan inte människan överleva. Det är ju så. Hur skulle vi kunna överleva? Vi har inte, vad tror ni jag gjorde? Elden, allt. Alltså, det är fantasi som är så viktig. Och den har vi alla. Men det gäller att våga odla den, eller hur? Tack så jättemycket.